Kom ihåg det omvärldsläge som har förändrats över tiden. Det anpassar vi oss till. Det är händelsestyrd. Vi genomförde en rad åtgärder här för en tid sedan när Ryssland då förstärkte sina kapaciteter i Östersjön. Det kommer vi att fortsätta att göra. Det är otroligt viktigt att vi följer händelseutvecklingen i Ukraina och ser vad det leder till. Men också att vi tar ansvar för att se vad som sker här hemma. Vi utesluter ingenting. Alla kapaciteter ser vi nu finns kring den ukrainska gränsen för en militär operation, en intervention eller en invasion. Nu handlar det om intention från rysk sida. Vad är man beredd att göra? Vilken risk är man beredd att ta? Och det kommer att få direkta och indirekta konsekvenser. Men här hemma just nu, då fortsätter vi att jobba som vi har gjort över åren. Skulle du säga att det är beredskapen god? Alltså med givna resurser och förutsättningar så har vi på plats det vi behöver, och det gör vi synligt, officiellt, och vi vidtar en rad uppgifter eller åtgärder som också ligger inom ramen för det vi inte kommunicerar. Just nu så har vi en god lägesbild, men hur det här kommer att förändras med aktiviteter kring Ukraina och vårt direkta närområde, det återstår att se.